Ja, till TV-publiken. Då välkomnar vi Amanda Persson på scenen. Amanda, hon har utstrålning. Hon kommer garanterat att leverera ikväll. Hon har det, skulle jag säga. Som just det som krävs för att bli artist. Jag tror stenhårt på henne. Jag vet att du sover. Känner världen från din liv. Bara lukten gör mig svar. Ett väldigt vågat låtval tycker jag. Jocke Berg har skrivit en oerhört vacker kärlekslåt. En av mina favoriter faktiskt.